Tom Dooley. Och då försökte vi spela så här. Tummen på D, då har vi tummen på fjärde sträng. Tummen på fjärde sträng och sen dra på alla. Tummen på fjärde sträng och dra på alla. Och på A7 kunde man försöka göra tummen på femte sträng och på alla. Tummen på femte sträng och på alla. Och så här kan det låta. Häng där.